Hej och välkommen. Relativa och absoluta cellreferenser i Excel. En relativ referens, det är den här. Den pekar på A7 där. Och drar jag ner så hänger allting med på det här viset. A8, A9 och så vidare. Det där är en absolut cellreferens. Den hänvisar till A7 i det här fallet. Och drar jag ner den här, då hänvisar den till en och samma hela tiden. Jag går vidare. Jag har tagit den här filmen och de här tankarna har jag tagit från andersexcel.se. Så gå gärna in där och titta. Han får väl höra av sig om jag ska ta bort den här. Steg 1. Jag har ett lånebelopp och en ränta. Om jag ställer mig här, tar ett lika med. Lånebeloppet är 1,5 miljon. Den är ju fast, så då trycker jag F4 på tangentbordet och får de här dollartecknen. Jag ska alltid gångra med B6 när jag drar neråt här så småningom. Ctrl Enter och drar ner. Och då tar den ju en och samma hela tiden. Och såg ni vad jag gjorde för fel? Jag glömde ju fortsätta. Ta gånger där. Ctrl Enter och dra ner. Så, nu blir det rätt. Vi testar den. Lika med 1000 gånger 15%. Ctrl Enter. Och sen, om jag nu drar ner här, då blir det bara tok, ser ni. Så att jag ställer mig där. Och sen är det ju den där jag ska låsa. Så jag ställer mig där uppe någonstans och trycker F4. Ctrl Enter och nu drar vi ner. Och det där är alltså en absolut cellreferens. Steg 2. Vi fortsätter. Lika med. Lånebeloppet är 1,5 miljon. Och det är ju bara den som jag ska gångra med. Så jag trycker F4 där och låser den på alla positioner. Gånger. 2%. Vi kör en Ctrl Enter här. Nu är det ju så. Att jag vill ju dra ner den här. Det går ju jättebra så. Men när jag drar ut den åt det där hållet, då blir det bara tok. Jag ska ju alltid gångra med den. Men när jag drar åt höger så ska jag ju, och jag ska ju naturligtvis gångra med det här också. Men när jag drar åt höger när jag är färdig här, då måste jag ju låsa den här kolumnen. Om jag ställer mig där uppe och trycker F4, då låser jag alltihopa, hela B12 där. Och det blir ju tokigt. Men kör jag F4 en gång till, då låser jag raden 12. Och det ska jag ju inte göra, utan jag ska ju låsa kolumnen. Så jag trycker F4 en gång till. Och då har jag låst kolumnen. Dollar B talar om att B-kolumnen är låst. Och det här kan ju vara lite knöligt att förstå sig på. Men om man tänker så här att den där går ju neråt. Så då är det ju alltså kolumnen jag ska låsa. Mer om det senare. Ctrl Enter. Så får vi köra en dubbelklick där så den syns. Och så drar jag ner. Och drar åt höger. Kör vi en liten dubbelklick här så ska du se att det kommer att funka. Sådär. Vi går vidare. Steg 3. Lika med. Lånebeloppet. Det kan vi köra en F4 direkt. Gånger. Euron. 9,54 där. Den där ska vi ju. Eftersom den är på raden här. Så ska jag låsa raden. Och då blir det ju F4. F4 igen. Och där har jag låst sjunde raden. Medan C-kolumnen är tom. Gånger. 2%. F4. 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 Och där har vi låst kolumnen. Eftersom den där står i kolumnen. Ctrl Enter. Och jag drar ner. Och jag drar iväg. Så. En absolut cellreferens, det är något som hänvisar till
en och samma cell. Som i det här fallet. Den där. Medan den där B12, den är ju relativ, så att när jag drar ner här, då gånger han med allihopa där. Vi hade ju ett exempel i min lön. Om vi kollar där. Jag har en bruttolön där och så ska jag lägga skatt på det. Skatten är där nere. D3 gånger B17, den gånger den. När jag nu drar ner, då kommer den där att följa med ner. Men då låser jag bara den så att den blir fast med F4. Ctrl Enter och dra ner så. Okej, det är så det funkar med absoluta och relativa cellreferenser. Tack så mycket, hej då!